Då organismen världens sex riken är behandlade så ska vi börja hoppa in i kursens andra del som då heter evolution. Och alla har ju hört ordet evolution. Ni vet kanske grunderna i vad evolution är. Att utvecklas betyder det egentligen. Ordet evolution är en utveckling. Nå, då är frågan att utveckling mot vad? Och bilderna jag har här i bakgrunden så visar en fjärilsart som heter ängsfly. Och jag brukar ta den här som exempel för att den visar ganska bra att inom ängsflyna finns det en jättestor variation. Och då ser ni att det finns både mörka och ljusa individer. Och då kan man börja fundera att varför finns det både mörka och ljusa individer? Nå, det måste ju vara någon sorts förklaring bakom det. Det måste ju vara någon nytta med att kunna vara ljus och ibland kanske nytta med att vara mörk. Och det här är ju det som jag sa. Evolutionens grundidé är att alla är lite olika. Titta på människorna, titta på era klasskamrater i klassen. Ingen ser likadan ut. Vissa är längre, vissa är kortare, vissa har mörkare hy, vissa har ljusare hy. Vissa har längre armar, längre ben. Allting det här har en viss mening. Nå, människan har ju hoppat utanför ekosystemet och den här naturliga påverkan genom att människan har skapat ett så kallat teknosystem. Alltså det är ett av människan skapat och styrt ekosystem som då människan då är herre i, som man kan säga. Teknosystem är absolut ingenting positivt. Det kommer vi att tala om i miljöekologikursen under biologin i gymnasiet. Nå, ljusa och mörka individer, då ser ni här att till exempel den här bilden visar ganska bra evolutionens grundidé. Och det är det att om fjärilarna ängsflyn, som de kan som jag sa vara ljusa, mellanljusa, mörka och mörka. Så om miljön de lever i har ljusa trädstammar till exempel. Så alltså det är på landsbygden då där ingen trafik och inga fabriker som då färgar med sina partiklar, sotpartiklar, trädstammarna mörka. Så kommer majoriteten av ängsflyna att vara ljusa. Orsaken är att de som är ljusa klarar sig bäst för de blir inte uppätna av fåglar. De kan gömma sig mot trädstammen. Men de mörka har sämre biologisk fitness i den miljön. Och det betyder att den här färgvariationen gynnar den ljusare varianten på landsbygden men inne i en stad där trafiken och industrin har färger genom partikelutsläppen och trädstammarna mörkare så kommer de ljusa igen att ha evolutionsnackdel. För de mörka kan gömma sig mot de mörka trädstammarna och de ljusa syns direkt och blir uppätna. Nå, so what att de blir uppätna tänker ni? Nå, som man brukar säga, det är lite svårt att föröka sig och sprida sina gener vidare om man är uppäten av en fågel. Så de ljusa kommer aldrig är fel att säga, men att mindre frekvent åt att föröka sig än de mörka. Och då kommer den här ljusa allelerna för ljus vingfärg kommer att bli ovanligare, alltså generna för ljus vingfärg kommer att gallras bort och då kommer de mörkare att bli vanligare, föröka sig och då blir populationen stegvis mörkare. Och där kan man se till exempel i Storbritannien så kan man säga att de mörkaste finns här kring industriella Storbritannien, kring London där utsläppen är störst och ljusare varianterna sen när man rör sig mot väst och nordväst och sydväst. I Helsingfors ser man det här också, det är samma funktion här och där ser ni till exempel en röd hake som äter upp. På landsbygden äter den upp de mörka och i staden äter den upp de ljusa som syns mera. Så vad är då evolution? Jag har försökt förklara vad evolutionen är. Evolution är det att arter förändras och nya bildas. Evolutionen har ingen plan. Evolutionen väljer ut, naturen väljer ut de individer som just då har den bästa biologiska fitnessen i just de förhållandena som just då är rådande. Och nu ska ni komma ihåg att naturen är inte statisk. Förhållandena kan ändra sig. Det kan bli tjockare snötäcke i Finland eller tunnare snötäcke i Finland. Blir det tjockare snötäcke så kommer de älgarna med långa ben att gynnas. Och om det är många år riktigt lite snö så kommer de älgarna som har korta ben att gynnas för de kan röra sig enklare i det korta snötäcket.
Og det er alltid så at utviklingen innom en populasjon, populasjonen er jo evolusjonens grunnenhet, og det er altså individer av samme art, eller i det her fråga, som samtidig lever innom samme område. Og ni ser tydeligt at den har hatt ljusere pels, den har hatt mørkere pels, olika lengder på benen, olika färg på benen, allt det här kan ha en påverkan sedan om miljön skulle ändra sig drastiskt. Och alla individer i en population bildar en genpool, alltså en pool av gener därifrån. Evolutionen då väljer den som har bästa gensammansättningen, den passar bäst in i naturen, klarar sig bäst, får föröka sig mest, och då kommer de generna, allelerna, för mörk eller ljus, långpäls, kortpäls, långa ben, korta ben, kommer att bli vanligast just då. Som sagt, det här kallas variation. Och vad beror det på att alla är lite olika? Då vet ni ju ganska snabbt att det måste ju ha genetiska orsaker. Miljön kan faktiskt nog också spela inom genernas gränser. Tänk så här. Tänk att ni har till exempel medelljushy. Och när ni går i solen så kommer ni att bli bruna. Och det att man kan bli brun, det är ju att miljön påverkar individen inom genernas gränser. Inte kan ni bli mörka, inte kan ni få så mycket hudpigment att ni ska bli riktigt mörka. Men inom genernas hajdare, inom genernas tolerans, så kan alltså egenskaperna variera. Och det kallas modifikationsvariation, alltså det är miljön, solen till exempel i det här fallet som påverkar det, och den är inte ärftlig. Exempel då är en maskros som växer på bördig mylla på en gräsmatta, samma maskros som växer på torr sandmark. Nå, varför är det så otroligt viktigt att den här kan växa på den här torra sandmarken? Det här är ju dens optimala miljö, men den kan också leva här. Tänk, nå, om den inte skulle kunna växa här så skulle den ju dö ut. Så fast den kan alltså komma utanför den så kallade bekvämlighetsboxen och klara sig i ganska varierande miljöer. Och det är ju bra för en arts överlevnad, den dör inte lika lätt ut. Samma sak, en tall på den optimala miljön med grus och sand ute i skogen. En tall ute i skärgården bara som växer på klippor, den kan inte tränga sin rot djupt ner, men den kan ändå överleva och sprida sina frön. Och det här är alltså modifikations- eller miljövariationens jättestora viktiga point, är att alla arter kan inom en viss range hajdare överleva. Ett annat exempel är enäggstvillingar, ena bor i Finland, andra far i Afrika, och den som har bott i Afrika länge kommer att ha brunare hy och rynkigare hy, för en stark UV-strålning sliter på hyn mera. De har samma gener, de här enäggstvillingarna, men den som har varit längre i starkare UV-strålning i Afrika kommer att ha ett annorlunda utseende då bägge två är 50 år. Ett annat exempel är potatis som växer i skuggan. Det blir små plantor, och potatis som växer i solen får stora plantor. Och kom ihåg att potatisen har ju rotknölar, och de här rotknölarna är alla kloner av moder. Individen sett potatisen man satt i jorden. Så de här alla är kloner. Då undrar ni, varför ser de inte likadana ut? Jo, de har alla vuxit i samma mylla, men på vissa ställen har det funnits större stenar som har gjort att de har klämts in där, och den där har inte klämts in av något och kunnat växa sig större. Skulle det vara en helt homogen mylla utan en enda sten, så skulle alla potatisar bli ungefär likadana och se ut. Men eftersom jorden har lite olika hårdhetsgrad och olika egenskaper, så kommer de att se olika ut, de här klonerna. Och jag sa ju att det här är viktigt, för att då hinner arten anpassa sig till förändrade förhållanden, dör ej lika lätt ut. Individer som förökar sig könlöst, till exempel bakterier, har ju ett stort dilemma. Det betyder att alla är lika bra om det är bra förhållanden, men de är alla lika dåliga om det sker en förändring i förhållandena. Så i en bakteriepopulation är nästan alla varandras kloner, förutom de mutationer som vi kommer att gå igenom i biologikurs 5. Så det här gör helt enkelt att individer som förökar sig könlöst har mindre variation än individer som förökar sig sexuellt. Så asexuell förökning har nackdelar jämfört med sexuell förökning. Men tänk, om ett område snabbt ska tas över,
då klarar sig individer som förökar sig asexuellt bättre, för det här går mycket snabbare än sexuell förökning. Det var modifikationsvariationen, och den andra orsaken till då variation, som jag sa, är genetisk variation, och generna påverkar, beror på arvsmassan, alltså det är också ribonukleinsyran, DNA som finns inne i kärnan. Egenskaperna nedärvs från pappan och mamman, så det är 50% från pappan, 50% från mamman, och de kommer att bli en unik kombination, de här ungarna. Genetiska variationen beror på mutationer och könlig förökning. Mutation är en bestående förändring i en kromosom, vi har ju 46 stycken, i en kromosomdel eller i ett kromosomantal, alltså i gen, kromosom eller kromosomantal. Och här ser ni en bananfluga som är den mest undersökta organismen när man talar om genetiken. Och här är tre olika mutationer. Den här bananflugan har smala ögon och ser sämre. Den här bananflugan har inga vingar. Och den här har en annan form på ögonen också. Den som klarar sig bäst av de här tre är helt klart den här. För den kan flyga och den ser lite bättre än den här. Så den här har en evolutionsnackdel, sämre biologisk fitness. Och den där kommer att snabbt dö ut och får inte föröka sig, för den kan inte flyga. Så mutationer kan vara till fördel eller till nackdel. Om de är till nackdel så kommer de att gallras bort snabbt, för att de här inte kan föröka sig, för de har sämre biologisk fitness. Om de är till fördel så kommer de att bli en förökningsfördel, och då kommer de att föröka sig mycket och mutationen sprids vidare. Det finns ju massor med olika mutationer. Hos alla djur finns det multileg mutation. Här är en indisk flicka som föddes med 8 ben. Här är samma sak hos en anka och hos ett får och hos här en anka. Så att multileg mutation är ju aldrig en positiv. Det är en nackdel, gallras bort svagare individer. Rått att säga, men så är det. Ämnen som framkallar mutationer heter mutagener, och det är ofta kemikalier, röntgenstrålning och UV-strålning, kortvågsstrålning. Och de här mutagenerna får till stånd olika former, olika grava mutationer, och oftast är nog en mutation till skada. Men om det sker en på 1000 positiv så kommer den individen att få en bättre fitness. Könliga förökningen sa jag att gener från mor och far, mor äggcellen, far spermien kommer att kombineras till en unik individ. Och på det här sättet brukar jag kalla det könliga förökningens lottoapparat, för alla spermier är unika, helt olika, ingen är likadan. Samma sak med äggcellerna, här är första den här lottoapparaten. Sen val av partner är slumpmässigt. Val av partner, som sagt, vad man hittar, det är slumpen som påverkar det. Vilken könscell som får befrukta av 400 miljoner som kommer ut vid en ejakulation hos människan, det är slumpmässigt. Och som sagt, en stor slumpfaktor är det i detta fall. Så 23 kromosomer från spermien, 23 från äggcellen bildar en befruktad äggcell med 46. Sexuell förökning är alltså en mycket, mycket viktig faktor. Kom ihåg att den är negativt för könlig förökning, att det tar längre än asexuell förökning. Könlös förökning, alltså könlig, går långsammare än könlös. Så, men om det är stabila förhållanden, alltså inte stora förändringar, kommer alltid könlös att vara ett vinnande koncept. Om man tittar lite närmare på könlös förökning, så det finns ju olika former, och som jag sa förorsakas variationen endast av mutationer och modifikation, och det är alltså liten variation i populationen och dålig anpassning vid förändrade förhållanden. Alla dör samtidigt, så kan alla också klara sig sjukt bra, för de är alla likadana om det är bra förhållanden och bra egenskaper. Fördelar med könlös förökning är att det är ett snabbt sätt att kolonisera nya områden, exempel bakterier delar sig var 20 minut, gästcellerna knoppar sig, sjökärnor och lavar kan regenerera, alltså av en lossad arm kan de bilda en ny sjökärna, partenogenes uppstår liv, betyder att det uppstår liv ur en obefruktad äggcell, exempel vattenloppan, och det är könlig förökning faktiskt, för det är en könscell med och då kallas det könlig. Här ser ni jordgubbsplantan som skickar ut tjuvar här, och det är alltså en stickling som det kommer en klon från, och här klonar sig växt gästcellen genom knoppning. Så med andra ord, så kom ihåg att variation betyder att det är en skillnad mellan individerna i populationen.
Skillnaden leder till att de som har bra egenskaper kommer att föröka sig mera och då blir de generna och allelerna vanligare i populationen. Det kallas evolution, alltså mot de bästa miljöförhållandena anpassande.